Granen är på plats i alla fall. Här är lite julkulor. Det är kanske är samma som jag filmade förra året, men här ska vi zooma in på några i alla fall. Lite julprydnader också. Ja, det var julgran bakom i alla fall. Julafton 2018 i alla fall. Ja, John i alla fall. Det är julen 2018 nu. Jag står vid gran. Jag brukar inte bry mig om. Jag vill inte ha någon paket och sådär. Jag bryr mig inte. Jag förväntar mig ingenting. Jag vill inte ha något här. Jag gör ingen stor grej. Istället för att köpa grejer tycker jag man kan ju hellre tänka på de som har det svårare än en själv och skänka en gåva till de som är utsatta i alla fall. Tycker jag. Men det är trevligt i alla fall med alla julpynt och sådär. Men jag har inte alltid varit trevligt på julen heller. Tidigare år så var julen den värsta tiden på året för mig i alla fall, för att jag tänkte ännu mer på det med ensamhet och som hela mitt liv har handlat om mobbning och människors elakhet, svek och kränkningar, så att man mådde ännu sämre än varje jul då. Gud vad så långt i förväg för julafton, speciellt var den sista eller värsta tiden på året tyckte jag många år, så var jag jätteledsen varje jul och speciellt på julafton och när den kom, för att det var ju, man tänkte liksom på och allt man har varit med om och sådär och känner sig ännu mer ledsen. Då finns det ju en dokumenterat på vissa hemvideos, men det ska jag bespara er verkligen. Men jag tar lugnare nu i alla fall och försöker alltid tänka positivt i det man ska göra. I vilket fall det är jul nu och även en liten grej som man kom på i dagarna, det är att det här är min 500 video som jag laddar upp på YouTube faktiskt. Om man ska följa den lista som jag själv har i alla fall, det är för register hur många videos jag har lagt upp då. Och då är det 500, fast det står ett annat antal på YouTube för att jag antar att jag har rätt många privata och sådär som jag inte visste om jag skulle ladda upp. Och då blev det att jag la dem privata och då är det ett mindre antal som visas. Jag kanske har ett 30-tal privata eller sådär, jag vet faktiskt inte. Men i alla fall så får jag det här till min 500, det har varit jättekul i alla fall att filma. Och så också, jag hoppas att jag kan fortsätta med det och nu på vintern händer inte så mycket, men så fort det blir vår och sommar igen och det händer mer grejer ute, då ska jag börja ladda upp mer videos igen. Våren är ju väldigt trevlig tid, så det är fortfarande min favoritårstid. Jag får se om jag går ut någonstans på nyårsafton och filmar raketer eller någonting kanske. Jag vet inte ibland var man går till. Jag skulle gärna gå upp på den här Västerbron och filma raketer därifrån. Det är det trevligaste stället i Stockholm tycker jag nästan man kan filma. Men det var ju allt i alla fall. Ta hand om varandra och var snälla mot varandra. Jag önskar alla en riktigt god jul och gott nytt år i alla fall. Och hoppas att 2019 blir ett jättebra år för er också. Det är allt för gott. Vi ses igen. Hej.